Då är vi tillbaka med ytterligare en handanalys och den här gången är det jag som spelar lite PLO. Timman, vad händer? Ja, precis. Jag hittade en hand där. S-kung-kung-kung. Vi synar en öppning från knapp. Även Smålman kommer med. Inga konstigheter preflop här, men min fråga är till dig postflop här. Hade du kunnat spela handen på något annat sätt på någon av gatorna? Den checkas ju ner hela vägen här och vi förlorar vid showdown. Ja, det finns ju lite alternativ man kan göra här och jag tycker väl när jag kollar på handen i efterhand så betta flopp kan man väl göra, men det tycker jag kanske är lite väl ambitiöst. Men däremot så gillar jag tanken på att betta på törn här. Dels har vi spade kung som är ett bra kort. Vi kommer, troligtvis så kommer killen som har slagit upp på knappen inte ha jättemånga färger här när han knackar bakom på flopp. Framförallt inte särskilt höga färger, så om vi skjuter flopp och får syn så kan vi säkert skjuta igen på river och få bort honom från en lite lägre flush kanske. Och small blind som checkar två gånger här har väl färg emellanåt, någon stege kanske, men jag tror inte att han kommer få det så jättelätt att syna ner heller. Så att jag gillar väl kanske att skjuta på törn och får man syn av en av gubbarna så får man väl skjuta på river igen helt enkelt. Ja, du är rätt ute. Precis min tanke. Jag gillar att gå hårt på törn här och betta river just av den anledningen till att vi har spade kung här. Och det spännande med att ha spade kung här är ju att många av nötfärgerna kommer ju betta på flopp i knappa situation. Och i smålare situation kommer han leda ut i stort sett alla sina nötfärger här, finns ingen anledning att checka dem. Så det blir liksom så att man blockar både den högsta färgen och den näst högsta färgen. Så då som det bästa de kan ha här är tredje och fjärde och femte bästa färgen, vilket gör det ännu svårare för dem att syna ner här om vi börjar trycka på. Dessutom så har vi en hand som väldigt sällan kommer vinna vid showdown när brädan är som den är. Visst kommer en dam på river, vinner vi troligtvis handen, men förutom det så kommer vi ha väldigt svårt att vinna den här handen. Och det här är kanske den bästa bluffkandidaten vi kan hitta, förutom möjligtvis S-kung-kung-9, så vi blockar lite fler stegar då. Jag tycker det låter vettigt och bra att tänka på. Vi gör så att vi stänger den här veckan och nöjer oss med det, så ses vi igen nästa vecka helt enkelt. Hej på er! Hejdå!